äntligen tillbaka igen med ett jävla bra avsnitt. För den här gången har jag faktiskt en riktig surprise för er. Jag har de uppblåsbara sumodräkter, hästar, gud vet vad det mer är för någonting. Och jag tänker på så mycket annat i vårt program, så är mycket saker batteridrivna. Och det är även den här dräkten. Stoppa i batterierna den här. Det här är en fläkt som ni ser. Och man trycker på on-knappen. Och då fylls den här dräkten med luft ju. Och då blir det typ ett litet tryck här inne, så det är viktigt att man inte har några håligheter så att det sippar ut. Så man får dra åt sig ordentligt då i hals och ben och liknande. Annars försvinner all luft ju, och då ser det ju fan inte ut som en upplåtbar grej, utan då blir det bara tråkigt som in i bomben. Man ska nog inte stoppa ner tungan här. Prova. Den är säker, måste ju göra. Man kan stoppa i tungan där. Vad tyckte du om... Nu tycker jag att du går in på hemsidan så köper du en sån här upplösbar grej. För att det finns inget bättre än upplösbar grejer, eller hur? Eller ska vi ta det om igen? Eller nej, vi kör vidare så här bara. Blås upp grejerna, stoppa i batterierna, kör, köp. Vi kör om helt. Mm.